gott med sallad. Välkommen till världens härligaste brunch. Och det är bara provlaga. Uppfinn inte hjulet. Här gäller det ju att prova sig fram och hitta sin favorit. För om vi inte tränar, då blir vi inte bättre. Perfekt medium rare. Ur begränsningar föds kreativitet. Man ska också våga testa sig fram. Snälla, hoppa på så kör vi.